Joe Biden är med stor sannolikhet Amerikas 46:e president, men alla bråkar om valrörelsen. Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällsdebattör. En mycket jämn och bitter valstrid mellan Amerikas båda presidentkandidater har chockerat stora delar av världen. Lever vi i historiskt polariserade tider? Är valrörelsen ett underkännande av den västerländska demokratin? Och mer intressant, vad säger egentligen reaktionerna om vårt rådande samhällsklimat? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. Gillar du mina filmer så hjälper du mig att fortsätta göra dem om du stöttar mig via något av betalningsalternativen här ute till vänster. Det är bara tack vare ert fortsatt generösa stöd som jag kan fortsätta producera aktuella nya videokrönikor varenda vecka, så ett stort tack till er som bidrar. Är du ny här på kanalen så kan du med fördel prenumerera här nedanför, ring that liberty bell och anmäl dig till mitt veckobrev, så missar du garanterat inte när jag släpper nya filmer. Vilket jag gör med ett vallokomotivs energi varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid. Idag pratar jag om politik, polarisering och de progressiva. Nu kör vi! Come writers and critics who prophesize with your pen, and keep your eyes wide, the chance won't come again. And don't speak too soon, for the wheel still's in spin, and there's no telling who that it's naming. For the loser now will be later to win, for the times they are a-changing. Så skaldade den Nobelprisbelönade poeten och sångaren Bob Dylan 1964 i sin tongivande folkvisa om världens föränderlighet. Det amerikanska presidentvalet har på många sätt ställt frågan om förändring och tolkningsföreträde på sin spets, där ömsesidig misstro, missaktning och missrepresentation blivit resultatet av djupgående samhällsomvälvningar. Redan Aristoteles lär ha anmärkt att samtiden präglades av vulgaritet, självupptagenhet och burdus vårdslöshet, och på 1600-talet förfasade sig den brittiske författaren Robert Russell över samtidens ohövliga lögner och snuskiga språkbruk. I vår tid används ord som polarisering, post-truth och påverkansoperationer för att beskriva världens förmodade förfall, vilket vid något ospecificerat tillfälle i det förflutna antas ha inletts genom att man avvikit från ett naturligare och mer hedervärt tillstånd. Kort sagt, det är en naturlig del av det kulturella och politiska samtalet att de etablerade kommandohöjderna förfasar sig över samtidens förfall. Men att identifiera vilka kritikerna är avslöjar mycket om både vem som har makten och vem som utmanar den. De västerländska parlamentariska demokratierna dominerades under större delen av 1900-talet av olika typer av progressiva rörelser. Under denna beteckning ryms allt från traditionella socialdemokrater till socialliberala reformister, vars huvudsakliga ambition varit att på politisk väg försöka upprätta ett egalitärt och förnuftsdrivet idealsamhälle. We're creating a new perfect society. Den progressiva självbilden gör gällande att mänsklighetens historia präglats av kaos, våld och dumhet, men som interpunkterats av rationell progressivitet som sakta baxat den mänskliga civilisationen framåt. Things are better. The world is better. Den progressiva förnuftsideologin
antogs över tid växa sig allt starkare med resultatet att den progressiva ideologin ytterst skulle bli mänsklighetens slutgiltiga styrelseskick. Med progressiva ledare för samtliga västerländska partier kunde historien betraktas som en oundviklig och gradvis utvecklingsprocess, för oavsett om målet ansågs vara en förbättrad form av kapitalism eller en moderniserad socialdemokrati, så skulle progressivitetens förnuftsideal ytterst ändå triumfera. Denna vision formulerades kanske tydligast av statsvetaren och författaren Francis Fukuyama i boken “The End of History” från 1989, där den liberala demokratin framhölls som den naturliga ideologiska slutdestinationen för jordens alla folk. Berlinmuren föll. Sovjetunionen kollapsade. Demokrati, frihandel och fria människor ersatte diktaturer, monopol och förtryck. Progressivitetens bitterljuva högmod fångades mycket väl av författaren och gonzo-journalisten Hunter S. Thompson i boken “Fear and Loathing in Las Vegas” ett par år tidigare. “There was a fantastic universal sense that whatever we were doing was right, that we were winning. And that, I think, was the handle, that sense of inevitable victory over the forces of old and evil. Not in any mean or military sense, we didn't need that. Our energy would simply prevail. We had all the momentum. We were riding the crest of a high and beautiful wave. So now, less than 5 years later, you can go up on a steep hill in Las Vegas and look west, and with the right kind of eyes you can almost see the high watermark. That place where the wave finally broke and rolled back. För inte heller Fukuyamas utopiska slutdestination visade sig vara slutgiltig. And the times they kept a-changing. Finanskrisen 2008, flyktingkrisen 2015, Brexit 2016 och Donald Trumps seger i det amerikanska presidentvalet skapade en smärtsam identitetskris för den progressiva självbilden som historiens slutdestination. Finanskrisen ledde till ekonomiska åtstramningar i hela västvärlden och följdes av tilltagande svårigheter med att hantera de sociala och ekonomiska konsekvenserna av en mycket frikostig migrationspolitik. Dessa åtstramningar och demografiska konflikter slog sönder förtroendet för den progressiva mittenpolitiken och banade väg för både Storbritanniens utträde ur EU och för Donald Trumps ökända mur mot Mexiko. We're going to build a wall. It's going to be built. Eftersom den progressiva rörelsen ännu betraktade sig som historiens slutstation fanns det inte utrymme för tanken på att den egna och bitvis segerrusigt vårdslösa politiken kunde ha bidragit till den situation där många människor helt ville rösta bort den. Hör här hur Margot Wallström, dåvarande vice ordförande för EU-kommissionen, år 2008 hanterar det faktum att Irland just röstat ner Lissabonfördraget. Can you explain to voters what they would have to do to kill it? I'm just asking you, what would they have to do not to have it in a democracy? In a democracy, then you listen to the concerns and you see, is there anything we can do to meet those concerns? Just to go back to the point, for the voters, the only voters who've had a say on this treaty, the only ones, the Irish voters, very intelligent, very well-informed people, quite a big turnout, they said no, and yet the process still goes on. So therefore, that is absolutely what people mean by the democratic deficit. Det föresvävar inte Wallström att respektera den irländska folkomröstningens resultat. Hon återför istället ständigt frågan till hur man kan förmå dem att acceptera den progressiva politik de inte själva förstår att de behöver.
Denna yrvakna paternalism gentemot ett plötsligt motsträvigt väljarunderlag uttrycktes nyligen med närmast generande ärlighet av Vänsterpartiets gruppledare i Köping, Andreas Trygg. Vi kanske står för det folk borde tycka, men vi har svårt att få dem att tycka det. Frasen “vi kanske står för det folk borde tycka, men vi har svårt att få folk att tycka det” sammanfattar den identitetskris samtliga svenska partier som tillbringat mer än 20 år i riksdagen just nu genomgår. Denna paternalistiska demokratisyn präglas dock i mindre grad av auktoritarianism än av oförmåga att förstå sin samtid. Eftersom de progressiva under många decennier internaliserat bilden av sig själva som historiens ideologiska slutstation med ensamrätt på godhet, förnuft och framsteg, blir alla avvikelser från denna ideologi obegripliga. You don't understand a word I'm saying, do you? Och i takt med att världen för de progressiva framstår som just allt mer obegriplig har man istället för att ifrågasätta den egna ideologin utvecklat en allt mer konspiratorisk attityd gentemot omvärlden, där meningsmotståndare utmålas antingen som manipulerade nyttiga idioter, cyniska egoister eller direkt ondskefulla fiender. Dagens Nyheters kulturchef Björn Wiman gestaltar väl detta tillstånd av förvirring, misstänksamhet och undergångstro i sin kulturkrönika om det för honom fullständigt obegripliga amerikanska presidentvalet. Känslochocken var ersatt med ett slags inre död. Vi ville förtvivlat gärna tro att Trump skulle tämjas av ämbetet, stänga ner sitt Twitterkonto och ställa in sig i raden av vanliga presidenter. Wiman uttrycker här en innerlig önskan om att president Trump skulle upphöra med att vara obegriplig och främmande och istället bli progressiv, vänsterliberal och för honom själv därigenom begriplig. Wiman fortsätter därefter sin svartsynta pekoral med en harang tillmälen som hade fått kapten Haddock att rodna. Postfascistisk populist, en autokrat eller en opportunistisk tyrann, och avslutar depressivt med en känsla av total och nattsvart hopplöshet. Det är naturligtvis lätt att göra sig lustig över emotionellt obalanserade urladdningar av denna typ, men syftet är inte att göra narr av Wimans reaktion, utan att belysa ett generellt fenomen. Aftonbladet-journalisten och författaren Peter Kardhammar gör en parallell och lika eldfängd analys av detta obegripliga faktum att nästan hälften av Amerikas befolkning valde att rösta på Donald Trump. Vi lever i ett vetenskapssamhälle och ett voodoo-samhälle. Majoriteten av befolkningen lever efter vetenskap och förnuft, en stor minoritet lever i voodoo och fantasier. Eftersom det progressiva perspektivet är oförmöget att tolka verkligheten utanför den egna ideologin kan man inte heller förstå sina meningsmotståndare. Man likställer istället alla avvikande perspektiv med voodoo och total nattsvart hopplöshet. Oförmågan att förstå sina meningsmotståndare är ett allvarligt tillkortakommande, eftersom en obegriplig motståndare även blir oförutsägbar, kaotisk och skrämmande. Det hela kan jämföras med astrofysikern och författaren Carl Sagans förklaring av hur svårtolkad en främmande dimension kan te sig. We know, us flatlanders, about left-right, and we know about forward-back, but we have never heard of up-down. Let us imagine that into Flatland, hovering above it, comes a strange three-dimensional creature which, oddly enough, looks like an apple. Now, a three-dimensional creature exists in Flatland only partially. Only a plane, a cross-section through him can be seen. As the apple were to descend through, slither by Flatland, we would progressively see higher and higher slices,
So the square, as time goes on, sees a set of objects mysteriously appear from nowhere. Ur progressivt perspektiv uppträder på snarlikt sätt plötsliga och mystiska åsiktsfenomen, vilka man misslyckas med att både förstå och mäta. Enligt tidningen The Economist misstänker man att opinionsundersökningarna misslyckas så gravt för att icke-progressiva väljare helt enkelt är mindre benägna att svara på opinionsundersökningar. Något som går helt i linje med den självständiga rurala frihetskultur som hyser misstro mot både myndigheter och traditionella politiker. Det progressiva förhållandet till dessa obegripliga och svårmätta väljargrupper är till lika delar styvmoderligt och paternalistiskt. Man talar sig varm för mångfald och inkludering av alternativa livsstilsval, men uppfattar samtidigt dessa grupper som obildade, lättmanipulerade och så moraliskt primitiva att de inte förstår vad som är bäst för dem själva. Maggie, honey, this is for your own good. Föreställningen att dessa grupper inte vill ha det progressiva samhällets identitetspolitik, tofu-korvar och mångfaldskultur kan inte integreras i den progressiva verklighetsbilden. Eftersom de progressiva idealen hålls som moraliskt objektivt sanna skulle detta nämligen innebära att halva väljarkåren i så fall vore ondskefull. Istället väljer man att betrakta denna växande skara obegripliga individer som resultatet av utanförskap, med förhoppningen att om de bara får genomsyras av mer progressiv kultur, själva kommer att förvandlas till upplysta och begripliga progressiva. Den förhärskande progressiva attityden är att betrakta fenomen som Trump, Brexit och nationalism som tillfälliga och olyckliga anomalier vilka stör den naturliga ideologiska ordning man inom kort hoppas kunna återgå till. Eftersom den progressiva rörelsen har identifierat sig själv med det goda samhället uppfattas varje avvikelse från de egna idealen som antingen ondska eller okunskap. I paritet med att denna ondska och okunskap uppfattas öka blir det därför legitimt för den progressiva rörelsen att bli mer auktoritär i sitt försvar av godheten. Den auktoritära progressivismen artikuleras medialt genom till exempel genanta fiaskon som den svenska faktagranskningstjänsten Faktiskt.se. Denna tjänst hade som syfte att motverka desinformation i riksdagsvalet 2018 men urartade hastigt till att ge sig på subjektiva värdeomdömen hos politiska meningsmotståndare snarare än att ägna sig åt källkritik. I sociala nätverk uttrycks samma impuls genom olika typer av inskränkningar i vad som får publiceras, där exempelvis president Donald Trumps egna tweets vid flera tillfällen på olika sätt förhindrats från att få spridning. Uppsåtet bakom dessa yttrandefrihetsmässigt hårda nypor är ur progressivt perspektiv ett ädelt försök att skydda dessa obegripliga men lättmanipulerade personer från att förledas bort från de progressiva ideal som man själv företräder. This is for your own good. Men resultatet är övervägande kontraproduktivt och har istället cementerat en djup misstro gentemot medierna. Den auktoritära progressivismens fysiska sida utgörs av aktivister på lärosäten Han har rätt att prata och offentliga platser där mycket stor tolerans visas gentemot både hatuttryck och lagöverträdelser. Just because a person is going to get deported to Afghanistan where there's war and he's going to get killed. Så länge de ideal dessa grupperingar företräder befinner sig någonstans i det progressiva åsiktsspektrat. Det för den amerikanska valrörelsen mest flagranta exemplet på detta är att man konsekvent har undvikit att påtala att det är förment progressiva aktivister som BLM och Antifa. Antifa is an idea, not an organization, you gotta be not militia. That's Watch yourself with the glass.
som under flera månader fått butiksägare över hela USA att spika igen sina skyltfönster, samtidigt som man uttryckt stark oro för obefintliga våldsamma Trump-supporters. But are you willing tonight to condemn white supremacists and militia groups and to say that they need to stand down? Sammantaget anses alla dessa auktoritära medel helgas av målet att återupprätta progressivismens fiktiva föreställning om en naturlig politisk konsensus. Polariseringen framhålls ofta som ett exempel på hur samtidens politiska klimat degenererat från intellektuell debatt och upplysningsideal till ett primitivt och allt vulgärare skyttegravskrig. Denna premiss är felaktig, i synnerhet för amerikansk politik, och baseras på att en avvikande period av politisk enighet mellan 1950 och 1970 har accepterats som norm för hur det politiska klimatet bör se ut. Enligt en analysmodell som är framtagen vid Stanford-universitetet som mäter ideologisk överlappning mellan republikaner och demokrater präglades just efterkrigstiden av en skarp uppgång i enighet för att sedan falla tillbaka till den tidigare relativt låga konsensusgraden. Stanford-modellen visar att dagens polariseringsnivå snarast är en återgång till den historiska normen, inte den avvikelse som den progressiva konsensuskulturen uppfattar den som. Att beskylla polariseringen för västvärldens tilltagande svårigheter att hantera samhällsproblem är att överförenkla den historiska verkligheten, och ett attraktivt sätt för de progressiva att frisvära sig själva från ansvar för den uppkomna situationen. Faktum är att när den statsvetenskapliga organisationen APSA, American Political Science Association, 1950 gjorde en utvärdering av dåtidens partisystem kom man fram till att den politiska konsensusnivån var för hög. Man argumenterade vid denna tidpunkt för ökad polarisering eftersom tydligare ideologiska alternativ ansågs nödvändiga för att erbjuda väljarna tydliga demokratiska val. Och Amerika har en lång tradition av stökiga och polariserade valrörelser. 1804 sköt vicepresident Aaron Burr George Washingtons före detta finansminister Alexander Hamilton till döds i en duell. 1860 gav sig våldsamma demokrater på Lincoln supporters utanför Wall Street, och efter valet 1896 utbröt handgemäng på Madison Street mellan republikaner och demokrater. Så sent som 1968 ägde våldsamma sammandrabbningar rum mellan fredsaktivister och Chicagopolisen i samband med Richard Nixons återval. Detta ger ett historiskt perspektiv, men bör på inget sätt uppfattas som ett försvar av våldsamheter. Och de progressiva som tar en brist på konsensus, en för dem själva obegriplig rural väljardemografi och en ökande polarisering som intäkt för att bli mer auktoritära i sin strävan efter att återupprätta ett fiktivt progressivt konsensusideal, är inte bara historielösa, de är direkt demokratiskt farliga. För Amerika, världen, mänskligheten beskriver inte en progressiv rät linje från punkt A till historiens idealiserade slutdestination. Den präglas av kaos, av förvirring och av människor som Donald Trump, men också av briljans, disruption och den upptäckarglädje som gett mänskligheten allt från Coca-Cola till en internationell rymdstation. För ingenting tar någonsin slut. Inte ens för den som håller sig med progressiva ideal. Come senators, congressmen, please heed the call. Don't stand in the doorway, don't block up the hall. For he that gets hurt will be he who has stalled.
The battle outside raging. We'll soon shake your windows and rattle your walls, for the times, they are a-changing. Tycker du att det är viktigt att kunna förstå sina meningsmotståndare utan att avfärda dem som obegripliga dumskallar? I så fall tycker jag att du ska dela den här videon med dina vänner, och varför inte prenumerera på min YouTube-kanal när du ändå är i farten? Har du egna erfarenheter av den progressiva verklighetsbilden eller det amerikanska presidentvalet? Dela i så fall gärna med dig av dina upplevelser i kommentarsfältet här nedanför. Jag uppskattar all respektfull kommunikation. Tänk dock på att vara artig även mot dina meningsmotståndare. Jag tolererar inte personangrepp, aggression eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag föredrar libertarianismens frihetliga kaos framför progressivitetens utopiska egenmäktighet. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat.